Jag heter Filippa Norman och jag är 22 år gammal. Min mamma har alltid haft hästar och jobbat på ridskola och varit ridskolechef. Men hon har liksom aldrig pushat på att jag måste rida. Jag är väldigt tävlingsinriktad. Det tror jag har fått från att jag var liten. För ända sedan jag var 6 år gammal så började jag tävla i skidor. Så det har varit ganska, även fast det inte var med hästar så lärde jag känna mig själv som tävlingsperson. Jag tror att det spelar ingen roll egentligen hur stor tävlingen är. Jag tycker fortfarande att jag vill vinna varje gång. Jag läser till civilingenjör i energisystem på Uppsala universitet. Just nu så är i början är det väldigt mycket standard på alla ingenjörslinjerna, men sen kommer det vara mer inriktat på solkraft, vindkraft och hållbar utveckling. Att jag är en tävlingsmänniska är väldigt jobbigt när man går i skolan också, för jag vill alltid prestera så himla bra. Och just när jag har hästarna på sidan om kanske jag måste acceptera att jag inte kommer kunna få högsta betyg i allt. Jag har nytta av min utbildning när det kommer till hästarna genom att man lär sig mycket av problemlösning och man kanske tänker på ett nytt sätt och vågar ta en ny väg. Och samtidigt om det går dåligt på en tävling så har man något annat att tänka på och inte behöver komma tillbaka och älta sina misstag. Jag skulle rekommendera andra att börja studera för att det är väldigt skönt att ha någonting att falla tillbaka på. Jag vet inte riktigt nu hur mitt liv ska se ut när jag är klar med studierna. Antingen så kanske jag ändå kommer jobba fullt ut med hästarna och rida på heltid. Men det skulle också vara väldigt kul att kunna kombinera min utbildning med att till exempel bygga hållbara ridanläggningar och sen ha några hästar att rida som helst går Grand Prix och är med i landslaget. Jag tror att hästbranschen skulle kunna använda ny teknik på många olika sätt. Först genom ridningen, att göra olika mätningar så man får reda på hur ryttaren påverkar hästen och hur olika utrustning kan påverka hästen. Men också att genom att bygga hur man bygger nya anläggningar och kanske göra dem mer miljövänliga och hållbara för framtiden.